Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag blir det ett lite annorlunda avsnitt, inget knivtest eller annat test så att säga, utan det blir en sån här där vi tittar lite på min samling av knivar. Det kanske inte alla tycker är jätteintressant, men så blir det i alla fall. Och idag tänkte jag gå igenom mina Cold Steel knivar. Cold Steel är ju ett märke som många förknippar med taktiska knivar och kanske lite väl macho-inriktat med många stora och knivar med farligt utseende. Håller jag naturligtvis med om att en del knivar ser lite väl taktiska ut, men Cold Steel har i alla fall genom åren blivit ett av mina favoritmärken. Så jag tänkte vi kolla på dem jag äger för tillfället. Kommer säkert bli fler med tiden, men det får vi se. Jag tar dem inte i någon särskild ordning beroende på vad jag tycker om dem, utan jag tar bara upp dem i väskan här och så går vi igenom dem. Då kör vi! Först ut blir en större fastbladare. Det är den som kallas Dropforge Bowie. Och den har då ett 9 tum långt blad, något som Lynn Thompson tycker är gränsen. Minsta gränsen för att det ska få kallas en Bowie så att säga. Den här är ju gjuten i ett stycke och en kniv som jag varit ganska sugen på för ett tag sedan, eller för ganska länge sedan, men har väl tappat lite av sin skärm efter jag såg Joe X Destruction testa av den. En väldigt märklig konstruktion här inne innanför de här handtagssidorna så att säga. Men ändå en ganska trevlig kniv tycker jag. Näst på tur blev en till fastbladare. Och det här är då en lite sån här Ontario eller K-bar inspirerad. Deras klassiska stridskniv. Och det här är då Leatherneck SF, och SF står för Semperfy tror jag. Det är också en ganska trevlig kniv. Och alla mina i alla fall fastbladare från Cold Steel kommer med de här Secure X-sliderna som då är glasfiberförstärkt plast, och de har ju ryktet, och det är väl sanning också, att det slår till knivarna lite med den här glasfibern i, men jag tycker inte det är något problem. Jag brukar försöka tänka på att trycka ryggen upp mot slidan så att säga när jag drar ur den så inte äggen går mot plasten. Näst på tur en liten folder, eller liten. Det är deras Counterpoint 1 är det här då. Den här kanske man inte har jättemycket nytta av. Det är som de kallar en fällbar bootknife och är väl kanske mer för att göra dumma saker med än att ha med sig ut i naturen. Men den funkar väl som EDC-kniv om man skulle vilja det. Ganska kul i alla fall. Näst på tur vart den här GI Tanto. Den har vi tittat på tidigare. En så att säga lågbudgetkniv. Cold Steel har ju knivar i ett ganska brett sortiment om man tittar på pris så att säga. De har ett brett sortiment, men de har även stor prisrange om man säger så. Och det här är ju en budget fastbladare som väl tyvärr kanske inte är så jättebillig längre för vad den är, men tanken och ursprungligen var det ju ett riktigt bra pris på den här. Näst på tur, kniv vi också tittat på tidigare. Deras Finhawk. En liten anspråkslös enklare kniv. Näst ut en till fällkniv. En riktig rejäl sak. Det är deras Voyager i extra large heter det väl det här. Jag tror att det är extra large. Det finns väl en large och en medium. Jag vet inte. Och kanske en liten också. Ja, ganska trevlig. Lite billigare än några senare fällknivar ska jag titta på. Men ändå ett AS 10 står i. Så helt okej. Kanske inte har någon
användning av den här, men den är trevlig i alla fall. Då kör vi den här, också en kniv jag tittat på tidigare. Den populära Coolsteel SRK, Search Rescue Knife betyder det väl, och det är den kniven som görs till amerikanska marinen. De har den i alla fall för sin Underwater Demolition Training, tror jag det heter. Ja, en trevlig kniv. En föregångare till fällkniven S1 kan man väl säga också, om man tittar lite på den. Näst på tur, här är en riktigt onödig kniv. Det är Tylite 6. Ja, varför köper man en sån här kniv? Ja, det vet jag inte. Det är kul. Man har ju absolut ingen användning för den, och skulle man bli haffad med den här i fickan så spelar det ingen roll att vi har en ganska hård och töntig knivlag. Eller det spelar roll, det är inte bra, kan jag lova det. För den här har ju inget annat ändamål än att slåss med. Så att säga lite dum och onödig kniv, men ändå rolig och ganska rejäl. Ganska klart inspirerad av de italienska stiletterna. Tylite 6. Då tar vi den här. Den här ska vi ta. Vad heter den här då, tro? Coolsteel Recon Tanto. Det är bra att det står på bladen när jag får hjärnsläpp som vanligt. Den här är i deras Sanmai-stål. Och det är egentligen bara att det är laminerat stål. Sanmai betyder ju 3 lager. Och här har vi det, så att säga, huvudlagret är ju då i VG1. Japanskt Verigold 1. Jag har fåt för mig och läst någonstans att VG1 är snäppet bättre än VG10. Men jag är inte säker på det, och det kan vara tvärtom också. Men det har jag läst det någonstans i alla fall. Men en trevlig kniv. Den här är också lite väl taktisk kanske, men den här går ju att använda till annat också. Annat än dumheter, så att säga. Recon Tanto alltså. Kör på den här då. Ja, det är då Coolsteel Dropforge Survival. Kanske är den fulaste Coolsteel kniv jag har. Jag vet inte varför jag var så sugen på den här, men ja, den är väl helt okej, men den är ju ful som stryk. Det här är nog den enda Coolsteel kniv jag någonsin har fått som inte var speciellt väl vässad när den kom heller, så det har jag fått göra lite själv, lite finish på. Men ja, annars kommer de ofta riktigt bra, men den här var ingen vidare. Har bjässen då. Coolsteel Trailmaster. Det här är ju drömmarna, alltså Coolsteel-knivarnas drömkniv kan man säga. Eller för mig var det i alla fall det. Den här är i CPM 3V, så ett riktigt fint stål i den här. De har ju kommit lite olika. Det finns väl någon i Sanmai-version, och sen har det nyligen kommit en i D2, tror jag. Det som gör att man kommer undan lite billigare i alla fall. Men det här är the real deal, så att säga. Om man tycker det. Den i D2 är ju fortfarande ganska dyr, om man säger så. Men den här är ju ännu dyrare. Ja, en onödig investering kan man tycka. Men det här var något jag suktade efter i flera år innan jag köpte den. Trailmaster alltså. Här kan man ju tycka att det hade varit kul om de hade satsat på en Kydex-slida faktiskt, istället för den här Securex. Det är inget fel på de här, tycker inte jag, förutom det här glasfibret då, men jag tycker det är okej. Men visst hade man kunnat få en Kydex-slida till vad den här kostar, priset den här kostar. Men ja, här är nog min favorit bland Coolsteel i alla fall. Ännu en extremt onödig kniv är ju den här Spartan. Dessutom helt serrated. Så den här är väl också egentligen bara till för en enda sak, och en mycket onödig kniv kan man tycka. Jag vet inte faktiskt varför jag skulle köpa den här, för jag har ingen användning för den, och ja, jag gillar inte serraterade knivar ens. Men den var väl billig. Jag köper ju ofta mina knivar på rea, om man säger så. Passa på. Det här var ett onödigt köp dock, tycker jag. Men visst,
Jag har skurit mig rejält på den här också. Det är inte kul att skära sig på ett serraterat blad. Jag undrar om det heter serraterat, det gör det nog inte, men nu säger jag det. Ja, Spartan alltså. Näst på tur. Här har vi en SRK C Compact, en lite mindre alltså. Eller den mindre versionen av SRK-kniven. Så det här är väl en S1, alltså fällkniven S1 ligger väl i storlek mellan den här och den stora SRK:n, tänker jag mig. Den här har jag aldrig använt, så jag vet inte om det finns. Det kan väl vara trevligt i Sverige där folk ryggar tillbaka lite när man har för stora läskiga knivar, även ute i skogen. Ja, lite kaffe. Ja, vad har vi nästa då? Ja, den har jag också tittat på. En riktig höjdarkniv. Deras SR1 Light. Det är inte världens roligaste stål det här. Det är så här kinesiskt 8 CR14 MOV. Som väl funkar, men det är inte så kul. Men å andra sidan får man ju den här till ett riktigt bra pris. Och vill man ha en fällkniv som man kan behandla hårt, då är SR1 och Lighten är riktigt bra. Bra pris. Då ska vi se. En lite rolig kniv. Formax Scout. Den är ju som synes ganska rejäl. Men den här har man ju väl i alla fall lite användning för om man tar med den ut i skogen. Om man nu vill ha en fällkniv i skogen. Så är det här i alla fall en riktigt rejäl fällkniv att ha i skogen. Formax Scout alltså. Här är en väldigt enkel, deras Kudu Light är det här. Det är inspirerad av en sydafrikansk kniv som jag naturligtvis inte kommer på vad det heter nu. Men den, vad jag förstår, används mest av gangstrar. Men den här är ju riktigt billig om man säger så. Det här är riktigt skräpstål i dock. Det är 5CR15 MOV. Så det är ju stor spridning på vad de har för stål också, men oftast är de ganska duktiga på sina stål cold steel, men den här är väl lite väl enkel kanske. En lite finare kvalitetskniv så att säga, en AD10 designad av Andrew Demko. Här är ju S35 VN-stål i, så här gick vi åt andra hållet till lite bättre stål om man säger så. Det är väl kanske inget jättesuperstål längre, men det är i alla fall ett bra stål. Och det är som ett superstål så att säga, pulverstål. Riktigt bekväm kniv det här och trevlig. Det har ju triallås också, så de flesta cold steel som gör att den är riktigt stabil. AD10 alltså. Ja, jag flikar in här med Cold Steels Master Hunter. Här är också en trevlig fällkniv. Den som anses vara förlagan till fällknivens F1. Och den här är ju också i Sanmai då, med VG1 som den hårda basen i stålet. En trevlig liten jaktkniv som även funkar bra att ha med sig i skogen. För ja, annat än jakt. Oj. Här är Kudun, alltså inte light. Det kunde man ju tro att man skulle få ett bättre stål i. Så är det ju oftast med deras andra light-versioner, att de har ett lite sämre stål. Och lite kanske plast i handtag och sånt. Så lite sämre material helt enkelt, även om det inte behöver vara dåligt. Men här har vi samma 5CR stål som i lighten. Så enda som skiljer den här mot Kudu Light är ju att den här har låsning på bladet med så här ring lock. Sen är den även så här spansk typ med flera stopp. Se om vi har kvar något. Jo då. En Code 4 eller kod 4, Code 4. Det är också en lite finare cold steel kniv. Mycket trevlig. Den här är ju lite EDC-format på den. Den är ganska tunn om man säger så. Sen är det en stor kniv naturligtvis. Och
Det är väl inget man tar fram i folksamlingar. Också S35 VN stål är så riktigt trevlig. Ja, aluminiumsidor. De flesta Coolsteel känns ju som att de antingen har G10 eller någon form av plast i handtaget. Men här har aluminium. Snygg och trevlig. Också en lite finare kniv. En AD15 också, en andra Demco-skapelse. S35 VN stål i den här också. Den har ju då det här låset. Scorpion-lås. Jag vet inte. Ja. Föredrar väl. Ja, det är väl kul. Känns inte som att det har slagit så det är jättemycket. För det är väl bara den här och hans egna under sitt eget namn som har de här Scorpion-locken. Men ja, den är kul. Finns i en light-version också, men det här är the real deal så att säga. Ska vi se. Också en finare fällkniv om man säger så. Det här är American Lawman. En riktig klassiker. Också en S35 VN stål. Väldigt bekväm och det här är ju mångas favorit Coolsteel om man säger så. Lämpar sig också för EDC. Lite smalare och det är fortfarande en ganska stor kniv med svenska mått mätt, men för att vara en Coolsteel så börjar det bli lite sansade storlekar i alla fall. American Lawman alltså. Den här har vi tittat på. Det är Finnwolfen. En riktigt trevlig kniv i den lite lägre prisklassen. Och här ska man verkligen kolla upp när man köper den. För de här ska man kunna få för strax över 400 kronor. Men de går ibland på 800 spänn också. Så det är roligare att köpa den för 400 än för 800 om man säger så. Men riktigt bra och riktigt trevlig. Väldigt, det är Scandigrime på den här. Det är väl AS8 i den här tror jag. Så ett okej stål, men inget att skriva hem om. Men trevlig. Ja, här är också en riktigt trevlig kniv och också en lite finare om man säger så. Det är deras Bush Ranger. Också i CPM S35 VN stål, så ett riktigt bra stål i den här också. Ganska rejält med och konturerat eller vad man säger, handtag på den här då. G10, så väldigt bekväm att hålla i, trevlig. Den här finns i en light-version, men där ska man tänka på att dels har den inte triadlås, vilket ju känns dumt om du frågar mig. Och sen har den ett ganska trist stål. Jag kommer inte ihåg om det är 41 vad det nu heter, eller om det är 8, ett kinesiskt 8C. Jag tror jag är 8C, men det är ganska stor skillnad. Det är ganska stor skillnad i pris också, men här tycker jag man ska gå på den riktiga versionen där man gör som man vill. Men de andra light-versionerna är oftast ungefär samma kniv, men här tycker jag att de skiljer sig ganska mycket även i konstruktionen. Har vi någon kvar? Ja, också en lite högre prisklassen kan man säga så. En Coolsteel Recon 1 här med tantoblad. Tantoblad är kanske inget jag väljer i första hand, men ja, det kan vara kul med lite olika typer av blad faktiskt. Så den är väl kanske lite väl taktisk den här, men den finns ju med andra blad också. Då blir den lite mer kanske anpassad för det jag har mina knivar till. Men det kan vara kul att ha lite olika saker. Recon 1 alltså. Det är också i S35 VN om jag inte sa det. Ja, det var nog alldeles det. En liten titt på mina Coolsteel-knivar alltså. En liten snabb titt. Kanske inte något för alla att titta på. Jag tycker såna här videos är ganska roliga och jag har inte haft så mycket skogstid på sistone, så jag kände inte riktigt att jag kunde. Jag vill testa den kniv jag tänker titta på nästa gång mer. Så det fick bli en sån här för att i alla fall komma ut med lite content så att säga. Men tack för att ni har tittat. Gillar ni det får ni gärna klicka på like och ni får gärna prenumerera som man säger på alla kanaler. Tjatigt blir det ibland.
Men tack för att ni tittade i alla fall. Och jag hoppas att vi syns i skogen nästa gång igen. Hej då!